Besättningen på rymdskeppet Enterprise möter nya mystiska fenomen. Star Trek. Söndagar 19.00 och tisdagar 20.00. En enda stor familj. Söndagar klockan 20.00. I veckans avsnitt av På farligt uppdrag åker de hemliga agenterna till Afrika för att sätta stopp för en galen överste och hans armé. Farligt uppdrag, söndag klockan 21. Ni missar väl inte vår komediserie Vingar om de båda bröderna Joe och Brian som driver ett flygbolag. Say hello to Roy Blackout Bunny. This is outrageous. Vingar, måndagar 20.30. Oprah Winfrey Show, vardagar klockan 18.00, med repris morgonen efter klockan 9. Programmet är sponsrat av Philips. Do you have any interest or control over gambling and narcotics? No, I do not. Vi gav er del 1. Nu kommer del 2 av släktkrönikan Gudfadern. Med Al Pacino. Never think it applies to my family. Gudfadern 2, första delen, måndag klockan 21. En annorlunda men effektiv deckartrio. Garanterad action i Riptide strandsnutarna. Fredagar 20.00 och söndagar 22.30. Bakom rubrikerna, orädd och ambitiös journalistik. This is worse than Russia. It's way too much. This is getting crazy. Ask the boys. Ask the boys. It's gonna be okay. Reportage som berör. It's very hard for me to just without having my mother around. Bakom rubrikerna. Vardagar 23.00 med repris 10.00 dagen därpå. Just came out to say goodbye, that's all. Bröderna Cartwright, ny sändningstid lördagar 19.00.